Nu står vi utanför en tatueringsstudio och tänkte kolla vad man kan göra. Kulan, du ser inte säker på vad du ska göra. Nej, jag är säker. Nej, du är säker. Jonsson är säker på. Nej, jag är inte helt säker. Okay. Men ingen av oss är säker. Alltså, vi vill i alla fall tatuera oss, så därför tänkte vi gå in och kolla in tatueringsstudion. Vi gillar smärta. Me and my niggas tryna get it, yeah bitch. Yeah bitch. Hit that house, they tell me is you with it, yeah bitch. Yeah bitch. Home invasion, what's persuasion? Ska du tatua mig? Ja, jag försöker, jag vill ha något på benet tror jag. Något litet, för vi har inte så mycket tid, men jag vet inte vad. Jag tänkte göra en tatuering här på handleden. Det ska stå free. Det ska symbolisera att jag är en fri man. Jag är fri från singel. Djävulen. Du är singel? Ja, jag är singel. Jag skulle vilja ta till en ganska skall. Alltså en pirat. Ja, det gör jag. Det gör jag. En skalle. En skalle. Ja, men gör du. Ja, den är nog första oros, tror jag. Jag tror den där är bättre. Ja. Vad ska du göra, Kalle? Jag vet inte, jag har fått ett hjärnsläpp med vad man ska göra. Men du ska rita din egna tatuering? Ja, jag ska göra det som försök. Vad ska du göra, Kalle? Jag vet inte. Ska jag göra det här hashtag dicks out och det här ögat? Du måste zooma in på Rimbo. Rimbo. Nu känner jag självklart att jag har ingen aning om jag kommer vilja ha det eller inte imorgon. Men... alltså när de väl sitter, då sitter de liksom, så att det är lika bra. Då var det klart! Ni tatuerade och klar. Free. Free man. Free man. Hur är det min tur? Nalle har ritat tatueringen på benet. Det är en diamant av något slag. Vill du ha den exakt sådär? Jag menar, ja. Så linjerna, ska det vara rakare eller någonting? Nej, jag vill ha den sådär krokig. Ja, exakt. Tror jag. Det här ska den vara. Nalle ska sitta på mig för alltid. Nalles konst. Nalles konst. Friends are living life like rappers do. Like rappers do. Bump that new E40 at the school. Way at the school. You know big ballin' with my home man. Det är fel man. Jag glömmer varje gång jag tatuerar mig att det faktiskt gör ont, så gör det. På vissa ställen så bara du vet hugger det till och sen så. Det gör ont igen. Ja, det gör ont. Back to reality we pour, bitch. Another casualty at war, bitch. Ja. Och jag kan med stolthet säga att det är Kalle som har ritat den. Ah, där har vi den. Oh, okay, last guy up. Jag skulle kunna göra en liten så här... Vill du göra den? Jag skulle kunna göra en liten prick bara. Vill du göra det? Bara kan jag freestyla på det? Eftersom Jonas inte har en tatuering så tänkte jag... Visst, Jonas, visst ska jag få pluppa dig? Ja, en liten plupp. En liten plupp. Jag ska få ta tatuering, alltså manicken, och göra en liten plupp på Jonas. Det missar du någonsin sett plupp. Ja, men alltså, jag vet. Nej, nu går den igång. Vänta, jag får skriva det alltså. Okej. Jag tänker att jag gör dem bara rakt på här. Kunde du ha... Vänta, det sitter. Jävlar vad mysigt. Om man kan inte göra det här med en skakig hand, så kanske... Här ser vi då Jonas plupp. Jonas, tror du att den är bra? Ja, jag kan inte riktigt se, för det är så jävla... Ja, där är den ju. Där är den, pluppen. Oh. Ja, jag är nöjd som fan. Tack så mycket. Jag har inte önskat mig en bättre tatuering. Tack, Julen. Du är redo. Ja, nu är det sista. Så nu är ingen åtvändare. Jag har spänt fast mig i karusellen. Nu är det bara att åka ner för backen. Och det är det här som ska på, Nalle. Jag vet att det gör ont. Nu måste jag softa som fan. Kan du sätta på Drake på Stockholm? Hur är det? Ja, det är fan jävligt ont alltså. Hur då? 1-10 står 7. Nej, du färskar. Vadå, det gör ont? Det kanske gör ont på det här stället som fan alltså. Ja, visst gör det? Ja, det gör jag det ungefär som att ställa. Alltså. Ja, knas. Alltså. Kalle, hur går det? Kalle ligger nästan och gråter där borta. Han blir bäng och hör. Såg du tummar? Jag biter i det. Det är som när man blir piskad för det. Ja, aj. Okay. Sådär. Då kallas dolk som du har ritat själv. Ja. Klar. Nej, du tänkte. Jag försökte inte. Ja, det var chill alltså. Mm. Nu kommer jag kalla dig dolken. Det är dagga. Det är dadda dolk. Det är dagga. Nu sitter jag mitt i en cykelbana, men vi kör ändå. Ni kan cykla förbi. Nu är vi klara med tatueringen. Och nu ska vi dra förbi en klippotek för att klippa Kalle.
Kanske klippa det av. Around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask. Backstroke every day. En nyklippt Jonsson. Jävla sexur blev man nu. Varför skrattar du? Jag inte fixar håret. Jag bara har ett hår som hänger. Nej, men det ser nice ut ändå. Then somebody said to me, nigga, why you babysitting? Only two or three shots. I'ma show you how to turn it up a notch. First you get a swimming pool full of liquor, then you dive in it. Pool full of liquor, then you dive in it. I wave a few bottles, then I watch them all fly. Då är vi klara. Oh, nice. I got a swimming pool full of liquor and they dive in it. Pool full of liquor, I'ma dive in it. Pour, drink, headshot.